Stanna. Stanna. Så ja. Gå på. Så ja. Duktiga Ova. Hopp, hopp, hopp. Så ja, så ja. Svänger vi. Höger, höger. Så ja. Duktigt, duktigt. Kom igen. Hopp, hopp, hopp. Gå på. Duktiga tjejer. Så ja, Nanno. Du kan inte springa under linan. Duktiga tjejer. Så ja. Går vi på här. Kom igen. Hopp, hopp. Ja, då gör det. Kom igen då. Hopp, hopp, hopp. Så får ramla loss. Så ja. Duktiga tjejer. Kom igen nu då. Så ja. Hopp, hopp. Hopp, hopp. Oj. Svårt att styra och hålla på samtidigt. Filma. Så en hjälmkamera. Så ja. Så ja. Så ja. Så ja. Stanna. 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 Duktiga Ova. Stanna ner.